Står här med Johan Tillman, miljöchef Eon Vattenkraft. Skulle du bara kunna förklara hur det kommer sig att ni är här idag på vattenseminariet? Ja, vi är här därför att det finns ju ett förslag som kommunen har jobbat fram tillsammans med andra aktörer om hur man skulle kunna förbättra fiskvandringen i Ångermanälven. Och eftersom vi är en stor vattenkraftaktör i systemet så tycker vi att det är en viktig fråga att vara med och diskutera. Och vad tycker ni om den här undersökningen som föreligger den här dagen så att säga? Ja, alltså, vi tycker att det här är ett bra och viktigt underlag. Sen kan det finnas detaljsynpunkter i det här underlaget som vi gärna vill diskutera ytterligare med projektgruppen. Och vi tror också att det här är en del i ett underlag av ett fortsatt arbete för att komma vidare i vattendirektivsfrågorna i det här vattendraget, Ångermanälven med biflöden. Och vad tror du är nästa steg så att säga, för att komma vidare? Vi har egentligen redan tagit ett nästa steg, nämligen att inleda ett samarbete med vattenmyndigheten här i Bottenhavet för att definiera vilka åtgärder som då är ekonomiskt rimliga och som ger en betydande ekologisk effekt som det står i direktivet. Så det första steget är egentligen bara fortsatt dialog? Ja, och försöka hitta de metoder som krävs då för att definiera vilka åtgärder som är rimliga att genomföra. Och det vet vi egentligen inte så mycket om idag. Tack så mycket!